Vi kan ta det på vägen. Vad är du vill ha hjälp med då? Vet mitt plan? Råna en bank på Folkungagatan. Är inte det ganska olagligt? Är du religiös? Nej, men jag är uppvuxen i Danderyd. Du, hör på mig nu, Slaga. Jag är inte riktigt den du tror att jag är. För 2 år sedan, då satt jag inte och körde taxi precis. Jag var busschaufför. Oj. Jag hade fru, barn och en kåk för 1,9 miljoner. Men så blev SL privatiserad. Och de nya ägarna, de ville spara. Så de sparkade chaufförerna men behöll bussarna. Min fru, hon träffade en moderat och gjorde likadant. Hon sparkade mig men behöll kåken. Så nu sitter jag här i en lånad taxi som jag sover i om nätterna. Och med en skuld på 1,9 miljoner. Jobbigt. Och dyrt. Jag har amorteringar på 38 000 i månaden. För någonting som numera disponeras av min gamla fru. Och som ägs av banken där hennes nya man sitter i styrelsen. Nej, något egentligt rån är det inte tal om. Jag tänker bara göra ett våldsamt uttag på 1,9 miljoner. För att bli fri en skuld som inte längre är min. Vad vill du jag ska göra då? Mitt plan går om 50 minuter. Ja, du ska bara vänta i bilen och hålla motorn igång. Ja, så fort jag... Wow! Vad fan! Så det är det här som är nya ringleden? Men är inte det här lite väl ambitiöst va? Ja, Bengt Dennis har alltid tagit. Kommer du inte ihåg när han höjde räntan med 500%? Ja, det här ställer ju Öresundsbron i ett helt nytt läge. Häng med och skidor! Ja, men du är mitt bankrån då? Vi är Schweiz, det vimlar banker.